Hej och välkommen till min kanal Plottis Tobbe Påsen. Jag känner mig gående på en bro i solskenet på en lunchpromenad. Men det var för att jag fick inte ljudet att fastna på den där filmen, så att då kör vi så här istället. Men det jag försöker säga är att det här blir sista dagen i vår roadtrip som jag och Meja gjorde i somras. Vi åker från Söderköping och tömmer kassett och gråvatten och sånt. Och sen hälsar vi på Thomas och Stina i deras stuga vid Hjälmaren på hemvägen. Där hittar jag med fingret. Och det är väl för att snälla, prenumerera på min kanal om ni inte gör det. Det är så viktigt att algoritmerna lirar som de ska så att fler kan få komma in och se de här filmerna och så. Då växer jag lite grann. Jag är jättenära 400 prenumeranter. Men nu kör vi. Hemresa som gäller via Eskilstuna och Thomas och Stinas stuga strax utanför det. Så här ser det ut. Lite kul där med en brun knausbox där. Likadan som våran 6 meter tror jag. Ja. Men den här borta är lite extra fräck. Riktigt manlig. Husbil. Ja, hej då Göta kanal för den här gången. Vi ska ju för sig passera dig en gång till inne här i Söderköping. Borta står hon. Nej, jag ligger och sover fortfarande. Men jag ska väcka upp den för frukost nu så vi får bra. Hyggelig tid. Meja tömmer gråvatten. Perfekt. Då tar vi den andra också då. Många bilder. Trycker på start och så trycker vi på den där. Och så ska man vrida upp den där. Så. Start igen. Och. Vi får se om det här funkar bättre nu då än förra gången. Lite kinkig. Så. Stryker vi på start igen. Så hoppas att den där lampan inte blir röd. Nej, nu har den igång. Det är fantastiskt. Jag behöver inte ens ha handskar. Jag brukar inte ha handskar ändå. Det låter som en dammsugning hemma. Men jag vill att vi köper den här hemma också. Jag tror jag vet inte om det är riktigt gångbart. Men det är klart, vi kanske kan ta betalt. Man brukar ta en 50, 60, 70 spänn för en sån här tömning. Kostar då? Oj. Nej, men det har ju både själva maskinen kostar säkert 150 000, jag vet. Men jag gissar friskt. Men sen måste du ju bygga in en hel tank här också, under. Ja. För skiten ska ju någonstans. Sen får du komma hit en slamsugningsbil och suga upp.
Nu ska vi se, spänningen är olidlig. Nu då. Nu då. Titta! Där är han! Yeah. Så! Och påfyllt med lite medel. Bjussar de på. Ja, bjussar och bjussar. Ställplatsen kostar 105 kronor i natten. Man får stå max 2 dagar. Om du får rata den här ställplatsen 1-10. Jag har ju jättedålig erfarenhet av ställplatser, som jag har inte stått på någon riktig ställplats som har lite service. Men alltså, den ligger ju supernära Söderköping. Kommer det flera som vill bo här? Den har som man kan tömma vatten, gråvatten, svartvatten. Och den har fylla vatten förstås. Sopor kan man slänga. Så ingen dusch och sånt där också. Det är väl så här en ställplats ska vara. Mm. Lite tråkigt att det inte finns toaletter bara. Ja, fast då tycker jag att det börjar likna mer camping. Ja, true. Så gränsen mellan camping och ställplats börjar liksom gå ihop. Ja. När vi var uppe i Mörkret till exempel, som hette camping, där hade de, ja, de hade dass, utedass. Mm. Men ingen vatten påfyllning, ingen jo, el fanns det på vissa platser. Mm. Så att, och det var en camping, så att ja, jag vet inte. Men för det behovet man har, så är det här perfekt. Ja, el brukar ju kunna vara antingen eller också. Det finns inte här. Ja. Men 1-10. Jag vill säga 7. Då är den rekommenderad. Men om du säger lite nackdelar då? Vi vill höra alla konsekvenser som... Ja, det, man kanske skulle vilja ha lite mer grus. Eller gräs menar jag. Det är bara grus på den här. Mm. Sen finns det väl inga riktiga nackdelar tycker jag. Det är stora platser, jättestora till en plåtis. Men... Och så närheten till kanalen. Du har 20 meter till kanalen. Och titta på båtarna när de går förbi. Det är lite mysigt. Mm. Hade man fått önska, vilket är omöjligt eftersom marken inte ligger så, att nivån skulle vara 1 meter högre eller någonting sånt. Mm. Så skulle man verkligen kunna se vattenytan också. Ja. Ja, men då drar vi från Söderköping. Våran ställplats. Det stod en lastbil här mitt i vägen, så att det har varit lite stopp och lite kö. Filmen är inte slut än. Sorry, jag kom in lite för tidigt. Jag fortsätter med min lunchpromenad.
Nu är vi framme vid Thomas och Stinas stuga. Vi har gått en rundvandring redan. Eller då var inte ni med. Men nu ska vi gå och bada. I Hjälmaren. Färdigbadad? Ja. Här är vi värdparet, Thomas och Stina. Hejsan. Hej du. Det är vi. Det är de vi våldgästar här. På vägen hem. Ja, härligt. Det blir bra. Kul att få lite främmande. Ja, vi får väl aldrig något. Det är alltid roligt. Ja. Nej, men jag har ju inte varit här. Vi har ju pratat om att liksom komma förbi någon. Nej, precis. Men han har ju en karaktär. Så det syns ju att han... Han var mycket för dragstil. Ja. Var det några gånger faktiskt? Ja, vi har kommit dit. Eller någon gång när vi var i stugan. Som kuriren, Eskilstuna kuriren. Ja. Han har satt en liten lapp och så vill de komma ut och göra, ja, göra ett reportage. Ja. Ja. Vad heter morfar? Erik. Ja. Erik Andersson. Ja. Han var vegetarian. Ja, han var väldigt sån här funderare och sökare. Ja, det var inte vanligt på den tiden. Den här, nu har ju den också gått sönder lite. Det står ju CDL. Ja. Och det var Carl Daniel Larsson. Och det är min farfar, så han bodde ju där. Ja, just. Så den här gjorde min morfar till min farfar. Det var långt innan och pappa var tillsammans. Han fyllde 50, tror jag. Och här är min farfar. Jaha. Och min farmor. Och det där, jag har inte träffat honom, för han levde inte när jag föddes. Men det där är så likt, så det är inte sant. Alltså. Och så är det, stod han tidigare med ett fiskespö och så är det ju värsta gäddan. Han fiskade jättemycket. Ja. Men det är otroligt likt min farmor. Det är lite kul. Jag vet inte om klockan går rätt. Jag ser inget. Ni har ställt om till sommartid. Nej, den går fel. Ja, det finns lite gubbar där inne också, men inte så många. Jaha, du menar vi andra stugan. Ja. Det är ganska stor tomt det här också. Ungefär lika, eller? Ja, det där är min farbror. Min farbror Folke. Ja, men att skapa i betong, det har jag inte. Jo, alltså det är lite poppigt nu. Men då är det ju mera liksom fatskålar. Ja, precis. Och det här, jag har alltid trott att det här var min morfar. Det var ganska likt sådär. Ja. Så frågade jag mamma, då sa hon, nej, det där är en... Kanske du får klippa bort. Så, jaha! Ja. Som han gjorde. Ja, märkligt. Ja, då är vi i Gävle kommun och har varit ute i 6 dagar. Jag får ju tacka så mycket för att ni har orkat titta ända hit till slutet. Om ni inte har prenumererat, så gör gärna det. Då blir jag glad. Om ni tyckte att det var bra, så gilla den gärna, eller kanske kommentera, eller ogilla, får man också göra. Och sen, det här med kommentarerna, ni får gärna tycka till om filmerna. Är det för mycket av någonting, blir det långrandigt eller blir det annat tok, så skriv det. Man blir lite hemblind liksom. Ungefär som när man tar upp ett gammalt fotoalbum hemma, så kan man sitta och titta och peka åt folk, men de flesta är inte så intresserade. Eller lite intresserade kanske, men
Så att berätta gärna lite sådana saker, vad jag kan förbättra. Men tjena tjena, då ska jag lämna av Meja nu till mamma om en liten stund. Och sen får jag tillbaka sen om 2 veckor. Då har vi faktiskt en vecka på oss också åka med. Om vi tycker att det verkar kul. Så får vi se om jag kommer iväg någonting nu de här 2 veckorna med Linus eller om jag åker själv. Kanske några kortare runder, kortare svängar, en övernattning eller sådär. Vi får se. Men, och glöm inte, kolla mitt Instagram. Min nya Instagram-kanal. Nej, så heter det inte. Instagram-konto. Hejdå! Jättetack för att ni har kollat ända hit på den här videon. Nu ska jag väl damma av lite andra filmer efter den här serien. Och sen att jag bönföll er och tjatade att ni skulle prenumerera. Det bygger ju på att ska man vara någonting på YouTube så är det ju antal prenumeranter, visningstid och antal visningar som räknas. För då sprids det ju vidare till andra som kanske är intresserade. Den kommer högre upp i flöden och sådär. Så jag kan bara tjata eller be snällt så här. Snälla. Så att ni prenumererar och allting. Sen är det ju bra om ni tycker att det är halvbra i alla fall. Men ha det bra till nästa gång.